Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi göra någonting som ni båda har frågat om väldigt länge och som jag är väldigt taggad på. Vi ska nämligen testa massor utav smink ifrån märket Palina. Och för er som inte vet vad Palina är, så är det ett svenskt märke. Och jag fick träffa grundaren Lina, ni fattar, Palina Lina, ja, på DC Expo bland annat. Och en utav de snackisarna som jag vet att många av mina bloggvänner och andra influencer liknande är den här snackisen. Det här är alltså Prouder, och det här är ett transparent puder som varken har talk eller silika i sig, utan det har då det här ingrediensen som är Upsalit. Och de är, om jag förstod det rätt, först i världen att göra den här. Och alla snackar om hur bra den här är. Jag har inte testat den då, men alla verkligen, jag har inte hört en enda negativ recension på den här. Så den är jag verkligen taggad på. Så vi ska bland annat testa deras Magic CC Cream. Vi ska använda den här. Jag har också ett rouge. Jag har två stycken ögonprodukter. Det här är Color Ice i färgen Athena och Stardust i färgen Oprah. Och sedan har jag också ett pressat mineralpuder som heter, eller är i färgen Stockholm, som jag blir lite osäker på om jag kommer använda då. Men kanske om jag vill öka upp täckningen lite, för jag tror att den här har täckning i sig. Sedan är det också någonting som jag pratat i alla fall väldigt mycket om på min Instagram story, och det här är Cozy Gloss ifrån Palina i färgen Twiggy. Den här har jag använt skitmycket, så jag kommer bara ha ett litet gloss på mig idag. Så jag vet att ni är många som har pratat om Palina och vill att jag ska testa. Jag gillar ju verkligen mineralbaserat smink, har alltid gjort, och Palina har extremt hög kvalitet. De har också massor av hudvård och andra saker, men jag kommer inte prata om någon hudvård i den här videon, för att det här är sminkbaserat. Ni kommer också få ett wear test. Det är lördag när jag spelar in det här. Klockan är strax innan klockan 8. Och jag tänkte att jag ska åka och jobba idag, och jag tänkte att ni skulle få se hur den här CC creamen och det håller upp efter dagen. Så att det får bli ett litet det får bli ett litet, helt enkelt, ett litet wear test. Men nu börjar vi med att applicera saker, tycker ni inte det? Det första som vi applicerar då är Palinas Magic CC Cream med SPF 20. Den har en nice pump. Det här är i färgen, nu ska vi se här, New York. Och jag hoppas att den här färgen är bra nog att jag kan lämna huset i den. Men jag tänker att vi börjar applicera den. Det ska vara, det är en CC cream, så det är inte en fulltäckande foundation på något vis. Men folk säger att den här är svinbra, och jag kommer applicera den med en makeup store sponge över hela ansiktet och stippla in den då, för att få den finishen som jag vill ha. Nu har jag lagt på CC creamen på ena halvan. Den har ett beautiful finish. Alltså den är superfin. Den är faktiskt väldigt högtäckande för att vara en CC cream. Påminner mig väldigt väldigt mycket om Lumines gamla formula på deras CC cream. Känns inte alls på huden, väldigt återfuktande, ganska hög täckning. Den är något för mörk för mig, och med något för mörk så menar jag typ en halv nyans. Jag var orolig när jag applicerade den, men nu när den liksom har smält in och sådär, jag ser vart jag har slutat, men det är ingen kaos, jag får nog byta klänning inför jobbet bara. Så att det inte syns för mycket, du vet, man jobbar ändå i sminkbutik, jag kanske inte ska ha fel matchad foundation. Men riktigt, riktigt nice tycker jag, måste jag verkligen faktiskt säga. Det ser jättefint ut. Jag applicerar på alltihop. Alltså wow, finishen på den här CC creamen är jävligt fin. Alltså den sitter jättebekvämt på, men den är jättefin. Jag är ganska tjock om jag måste säga det själv. Eller om jag måste, alltså jag säger det. Den ser väldigt väldigt fin ut. Jag trodde att den skulle ha lägre täckande, men alltså jag behöver aldrig mer täckning än så här. Super super fin verkligen. Jag ska applicera en concealer, jag har ingen ifrån Palina. Jag vet faktiskt inte ens om Palina gör den. Jo, men det lär de ju göra. Men jag har ingen i alla fall. Sen ska vi äntligen testa Upsalit powder. Så, jag la lite concealer och det blev L'Oreal's More Than Concealer i Ivory. Och sedan la jag också lite, vad la jag det någonstans? Ögonskuggsbas på locken, för vi ska göra lite ögonskugga givetvis. Och det här är Peel-Away's Base i färg nummer 02. Jag tror att den är slut nu. Jag fick nästan inte ut, så jag klarade mig. Men i alla fall, nu ska vi egentligen testa Star of the Show. Det här är alltså då ett mineralbaserat transparent puder. För Upsalit, om jag förstår det som, är en mineral. Och mer än så vet jag inte. Det får ni läsa på internet i så fall. Men folk säger i alla fall att det här är helt sjukt bra. Det ger ingen flashback, det känns inte tungt, det torkar inte ut huden. Ja, men alla säger bara att det här är så jävla bra, och jag har varit skittaggad skitlänge. Och nu äntligen ska jag testa det här. Så det här är alltså Prouder. Prouder. Nu ska vi se här bara hur jag får upp den. Okej, det är ett sånt här lock och sen är det ett skydd på insidan. Åh, det var ett ganska schysst skydd. Ett pappersskydd typ, så att man inte,
Jag får aldrig upp de här med naglarna annars. Sweet. Jag häller väl ut lite locket tror jag. Vid det här laget också så tror jag att ni har sett min Tati Beauty video. Om ni inte har det så borde ni göra det. Nu ska vi se. Tänkte jag skulle använda den som en puff nu. Jag ska bara se till så att det inte är någon glitter på den. Jag tyckte att det låg lite glitter på. Jag använder den bara som en puff nu för pudret. Ska bara se hur den känns först. Åh jävlar, så smooth. Mycket lovande. Då ska vi se. Då ska vi se hur Upsalite Powder ifrån Palina. Oj. Mattar ju verkligen ner fort. Alltså det är ju ett puder men. Oj. Kolla vad mörk jag blir. Translucent var det. Jag gillar alltid att applicera mina puder med en puff. Vanligtvis Linda Hallberg då. Och kan jag inte det så tycker jag oftast inte om pudret. För att jag tycker inte att puder applicerar lika bra med en borste. Jag gör bara inte det. Nu ska vi se, jag ska bara klicka ur den här lilla som har lagt sig. Alltså jag blir rätt mörk, blir jag inte det? Det måste jag nog säga att jag blir. Jag ska testa att ta en pensel. Det här är en av mina favoriter. Det här är Hiccup Tapered Powder. Den är så mjuk. Så jag tar lite med borsten då och ser. Jag ska sätta ansiktet lite eftersom jag som sagt ska jobba så himla många timmar. Så tänker jag att det är lika bra att jag sätter lite. Annars kanske den här CC-creamen inte håller upp riktigt. Och det här pudret ska ju inte vara uttorkande. Så jag ska ju inte behöva känna mig torr och sliten. Alltså jag vet inte, det mörkare kanske inte ner så mycket ändå. Det kanske bara blev att den blev mattare, eller? Och då att den då ser mörkare ut. För det är så det funkar. Huden känns ju fantastisk. Alltså under ögonen känns också jättebra. Oh, släng ner iväg penseln. Känns också jättebra. Much exciting. Vi ska se här hur det känns. Jag ska se. Grejen med det här är då att det står så här: Porous Minerals Transparent Powder. Och anledningen till att det inte är vitt, tänker jag, för det första ser nog inte mineralerna ut så. Men sen är det väl för att det ska funka på alla hudtoner. Men på mig så tycker jag är väldigt väldigt ljus. Men det är inte Palinas ljusaste färg. Och det här står specifikt att det passar för alla hudfärger. Så jag vet inte, jag blir lite skeptisk. Jag skulle behöva använda färgmässigt med en annan produkt som jag brukar använda varje dag. Typ Anastasias foundation eller någonting sånt. Skulptexelens kanske från Makeup Store. Nu ska jag gå och nysa. Nej, så jag måste nog säga att jag får återkomma om pudret. Nu kommer jag som sagt, jag byter till någonting annat här sen. Det är lite för mycket här. Det blir, syns definitivt att det här är för mörkt. Men jag vet inte med pudret. Som sagt, det känns väldigt bra. Min hud ser väldigt len ut. Men lite mörkt tror jag. Men vi får se hur det känns under dagen. Så än så länge är jag lite on the face med Upsaliten. Däremot, om det håller sig fint hela dagen, då kanske jag kan komma över färgvalet. För jag är ju mitt absolut ljusaste nu. Man kanske kan lära sig använda den så att den inte blir lika, vad ska man säga, täckande. Men samtidigt tycker jag om att verkligen sätta min concealer under ögonen. För att jag har ganska djupa rynkor. Nej, det är inte rynkor, det är ögonlocket här under. Så jag vill gärna att det ska sitta där. Men det blir säkert jättebra. Locken får se ut som de gör, för vi ska inte göra ögonskugga riktigt än. Jag har inget solpuder från Palina, så jag kommer bara använda min Physicians Formula Butter Bronzer. Sen lägger jag också på highlighter, så tar vi rouget sen. Och jag har ingen highlight från Palina heller, så jag tar min Hyper Real Glow ifrån MAC. Det är den guldiga. Så jag gör det och sen går vi vidare till rouget. Nu håller jag på solpudret och highlighter. Men jag satt och funderade lite nu under tiden som jag gjorde det. Nu ska vi se här, de här jävla naglarna. Jag blir vansinnig. De är världens finaste, men de är inte alltid det smidigaste. Jag funderar på om jag ska använda den här mineralbaserade foundationen då, som heter alltså Easy Going Minerals, lite under ögonen för att ljusa upp lite. Jag vet inte om det är bra eller dåligt när jag inte har testat den innan, men jag tror fan att jag ska testa. Jag tar en
Luxy 737. Det här är i färgen Stockholm som sagt. Och den är ljusare än min foundation, så jag hoppas att den ska ljusa upp lite under typ ögat och så, där jag tycker att det blev lite mörkt. Vi ska se. Jag gör på ena sidan så får ni vara med och... Ja, definitivt. Tycker jag i alla fall att den... Jag vill inte lägga för mycket så att det blir kakigt. Oh, jag är så torr runt näsan. För att jag har varit, eller är förkyld. Den ljusade väl upp ändå. Ja, definitivt. Jag lägger lite under andra ögat med. Väldigt, väldigt finmalt huder. Måste jag säga. Känns inte tungt eller så. Trots att det är med färg och sådär. Oh, jag vet inte. Jag vet inte om ni kommer se kameran hur stor skillnad det är, men jag märker en tydlig skillnad i alla fall i min spegel. Jag ska lägga lite här också. Blir lite ljusare, lite mer highlightad. Fint puder. Det där kommer jag verkligen använda igen. Jag är lite itchy på det där löspudret än så länge, men vi får se hur det håller upp under dagen. Nu har i alla fall ljusat upp lite, men rouge ska vi i alla fall prata om. Och jag har ett blush, I feel pretty, i färgen Charming. Och det är ett väldigt, väldigt ljust rouge, men jag tror att den kommer passa mig perfectly. Och alltså, jag måste ge Paulina en sån jävla tumme upp för sina förpackningar. De är slika, silvriga, de här är så jävla vackra bara. Så att jag kör det här lilla blushet. Och vad ska jag applicera den med? Jag tror jag tar min favorit, det här är Smashbox Buildable Cheek. Jag tror att Benina har penslar också. Men de har jag inga av. Ganska pudrigt rouge. Slår upp ganska mycket när man slår, alltså är i pärnen. Dock applicerar den jättefint. Det verkar vara så här buildable coverage. Nu tog jag jättemycket rouge. Vad är det med mig idag? Ska jag ta den här lilla. Jättebuildable. Åh, mjukar upp superfint. Superfin färg. I really like it, honey. I really, really do. Quite good. Nej men nice tycker jag, verkligen. Made in Italy. Nej men den kändes också jättefin. Alltså fin färg på mig, jag gillar ju såna här tråkiga rouge, du vet. Det har vi pratat om tusen gånger. Jag kan ta på läppglanset så vi har det klart. Det här är alltså Cozy Gloss i färgen Twiggy. Det är en vanlig squeeze tube. Kan kännas lite, inte så lyxigt, men det är så gött att bara ha den här. I like it. Jag brukar vanligtvis ha en läpppenna under den här. Men jag har så torra läppar just nu, jag kan inte ha någonting annat än läppglans på läpparna. Men jag älskar den här i Twiggy i alla fall, så himla fin. Vi ska använda lite ögonprodukter också, och det blir ingenting superavancerat. Utan jag har en matt skugga som heter Athena. Och sedan har jag ett löst pigment som heter Oprah, som är ett skimrigt lila. Så jag kommer helt enkelt packa på de här på locket, och jag kommer jobba med Athena mest i mitt crease. Och sedan kommer jag packa på Oprah Stardust då på locket, så att det blir som ett brunt, eller ett brunt, ett lila smokey eye. Och jag har ju redan primat mina ögonlock som sagt med P. Louise Base E färg nummer 02. Så jag packar på skimret på locket och blandar i det matta uppe i mitt crease. Gud, när man gör ett färgat smokey eye så här så ser man ju inte klok ut förrän det är klar. Jag tänker också lägga lite eyeliner nu, och det här är Paulinas Drama Queen eyeliner. Den här har jag använt i flera veckor. Älskar. Den har inte torkat ut någonting, den är lätt att applicera, den är pigmenterad, I mean, all good things. Så det här är inget testa då. Så jag lägger en vinge och sedan ett par fransar och sen går vi vidare. Sen är vi färdiga, eller? Det blev väldigt mörkt väldigt snabbt. Jag bestämde mig för att lägga svart kajal i vattenlinjen och sota ut den lite. Det här är Black Core från Lina Hallberg Cosmetics. Och det blev ju onekligen effektfullt. Så här ser jag alltså ut då nu när jag är färdig. Det här kommer alltså vara på mitt ansikte i alla fall i... ja men typ 10 timmar tror jag i alla fall. Klockan är nu 9:15 och jag... kommer göra en liten check-in innan jag åker till jobbet nu alldeles strax vid ett annat ljus. Och sedan så får ni se när jag kommer hem, och jag kommer hem 17:30 eller någonting strax därefter. Eller ja, det är typ då jag kan göra en check-in, för att då, du vet, hund och sånt. Så! Vi kör igång helt enkelt. Basen ser väldigt, väldigt fin ut nu. Jag ser att jag har lagt lite svart i båda ögonen. Det var ju väldigt vackert. Men alltså jag vet inte det här pudret alltså. Jag vet inte riktigt.
om jag ska vara ärlig. Men ja, basen ser väldigt bra ut, men inte under ögonen och sånt det jag har satt med pudret. I don't know, om jag ska vara ärlig. Vi får se hur det känns. Jag ska visa er ett lite annat ljus. Jag står mitt i mitt vardagsrum nu. Jag tar på auto på ljuset, så jag hoppas att det känns helt okej. Men basen är just det, den är helt okej. CC-creamen var jättefin, den sitter fint på resten av ansiktet. Men precis här i min T-zon runt näsa, det är lite torrare. Under ögonen där jag tyckte att färgen blev lite såhär, så är den bara okej. Lite oroväckande kanske. Men det ser bra ut, jag har ändå lyster i huvudet, jag ser inte död eller trött ut. I really like it, måste jag säga ändå. Vi får se hur det ser ut under dagen. Jag ska försöka göra någon check-in på jobbet, det är inte säkert att jag kan det, men jag ska försöka. Och sedan så får ni se hur det ser ut när jag kommer hem. Jag står mitt i butiken nu. Jag tänkte bara att jag skulle ge en quick update. Basen ser super super fin ut, allting ser bra ut. Jag är ganska oljig på näsan, det här har blivit lite på senaste. Men alltså allting ser jättefint ut. Jag måste säga att puderdelen i det här ljuset, framförallt på jobbet, så det har stått och tittat. Jag tycker inte alls att jag stör mig på att pudret är mörkt. Utan det sitter faktiskt riktigt riktigt fint ut. Så det kan bara ha varit att jag blev lite lurad i morse. Annars har det i alla fall inte blivit värre under dagen, utan det ser, allt ser jättebra ut. Nu är klockan typ lunch, jag tror att klockan är närmare ett snart. Och jag visar er mer när jag kommer hem sen. Hej igen hörni, alltså nu är klockan så mycket som 18:45. Jag har haft det här sminket på mig i 10 timmar, när började vi i morse? Ja, det måste ju vara 10 timmar eller så. Och jag är tjock, jag har så mycket åsikter. Det enda stället på hela min makeup liksom som inte ser perfekt ut är precis runt näsan. Jag har börjat bli lite oljig mitt på näsan. Och sen är det här inne i inner corner, där jag liksom har petat lite och kliat lite och då har det blivit lite svart. Men resten ser tamme satan perfekt ut. I love it. Alltså den här basen, det här kommer bli en ny favorit hos mig. Det här, vi pratar om Magic CC creamen först. Alltså den sitter fint, bekvämt. Den har hållit täckningen hela dagen. Det enda stället där jag tycker att den har rubbat off lite då, förutom det här lilla runt näsan som jag gnällde på redan i morse, så är det den här finnen som jag har här som är skitstor. Som det är, annars är den här tamsatan perfekt. Nu blir jag typ arg på mig själv att jag inte har testat den här, trots att jag haft den hemma ett ganska bra tag. Om vi pratar också om snackisen som är Prouder, så var jag inte positiv på morgonen, ni vet det. När jag kom till jobbet, jag tror att ni har fått en check-in därifrån, men annars i alla fall så tänker jag recappa det. Jag tycker inte nödvändigtvis att pudret gjorde mig speciellt mycket mörkare, i alla fall inte på något sätt så att det såg dåligt ut. Det kan bara ha varit så att det var så att den mattade ner och då ser det mörkare ut. Jag tyckte att det var betydligt värre på morgonen tills jag kom ut i riktigt ljus liksom. Allting ser jättebra ut, den har hållit jättebra. Jag har inte lagt sig några fina linjer förutom att det svarta har gått ner lite i en fin linje här. Men det är ju som sagt handhavande fel att jag har varit och petat mig i ögat. Och som sagt så, jag har varit ute, nu tappade jag en puder jävligt på golvet. Måtte det inte ha gått sönder hörni, då blir jag så jävla ledsen. Har jag någonsin spelat in en video utan att tappa någonting? Jag tror inte det, den överlevde. Nej men, så jag måste säga att jag faktiskt tycker riktigt riktigt bra om pudret. Jag ser fram emot att testa den här med mer utav mitt smink. Någonting annat också som jag är chockad över hur mycket jag tyckte om och som jag har tänkt på flera gånger idag är det här. Jag har varit ute i ösregnet hela vägen till jobbet idag. Så ösregnade det, därför mitt hår slit ut så här som det gör. Och nu när jag åkte hem så ösregnade det också. Trots det så är mitt smink excellent hela dagen. Ögonskuggan har inte lagt sig på något sätt och vis. Den sitter fint, den är lika pigmenterad. Den har inte blurrat ut eller fadat på något sätt, vilket jag också är imponerad över. Rouget syns fortfarande. Highlighten och bronsen syns också uppe på den här basen. Nej men alltså allting är så bra, även eyelinen som ni ser. Fransen har börjat släppa lite, men eyelinen har inte gått någonstans, den är lika svart. Den har inte smudgat, det som är svart här är kajalpennan som sitter på min vattenlinje. Vilket jag då liksom, när jag har varit och pillat så här och kliat lite, så har det liksom, det är den som har kladdat av sig. Så I'm shook, rekommenderar verkligen alla de här grejerna. Jag älskar ju glosset sen tidigare. Jag hade det bara på mig på morgonen, fyllde sen inte på, och nu la jag bara på lite för videons skull.
Men alltså jag gillar det här verkligen. Jag är så himla imponerad på Paulinas smink. Jag är jättetaggad på att testa mer. Jag kommer absolut fortsätta använda den här. Jag är chockad över hur mycket jag tyckte om den här. Det här var ju som sagt i färgen New York. Jag är lite sugen på en ljusare färg, för att jag tycker att den är, jag tror jag pratade om det i morse, men jag tycker att den är typ en halv nyans för mörk. Så jag ska kolla ifall jag kan hitta en med varm underton, ett snäpp ljusare än den här. Jag är osäker på om det finns, men jag ska kika. För i sådana fall är det stor chans att jag köper det. Så, det här var min lilla mini-recension på Paulinas smink. I'm much impressed. Vad tycker ni? Har ni testat någonting? Är det någonting annat ifrån märket som ni tycker att ni borde testa? Så glöm inte bort att skriva det här nere. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Ha en bra kväll. Och sen syns vi igen snart. Hejdå!